Våra blickar möts och det blir det. Men, vad är det? Känner vi varann? Det var ju så här, jag vill ta upp en liten scen som jag kommer ihåg från FCF 13. Någonting som hände backstage på invägningen. Jag vet inte varför det hände. Jag vet bara att Raymond och Machete hamnade i någon jidder backstage på invägningen på FCF 13. Så jag ska lägga sanningen här. Okay. Det är din sanning. Nej, det här är sanningen, det här är fakta. Jag går bara på fakta. Jag har precis vägt in. Jag ser Machete. Jag vet inte om han är inne. Du vet, vissa fighters, antingen så måste de blåsa upp sig själva, du vet, de måste bli arga inför en stare down och sånt, vilket jag kan förstå. Behöver göra det. Våra blickar möts. Men jag är på min, jag är en motståndare, jag är på mitt, jag är på min, my mission. Så jag viker bort, jag tänker inte gå in i den här mansgrejen, vem stirrar på vem, förstår du? Så jag går bort. Sen så jag går bort till Ibbe, jag hämtar lite vatten, lite så här, så kommer han igen. Och så blir det likadan igen, och då blir det så här, okej, jag stannar kvar lite med blicken. Och då blir det, men, vad är det? Känner vi varann? Och jag står där i mitten, du vet, han bara börjar, du vet, och ser han, jag bara tittar bak, jag bara, fan håller de här två på med? Jag bara, Elista, du fokuserar på ditt istället. Så, men det enda jag säger, bara, ja, det är lugn, det är lite, alltså, du ska fightas, jag ska fightas, va? Du vet. Och det sjuka är, ni ska inte slåss mot varandra. Jag menar också det här.